Välkommen till Markage Wii. I vansinnet så gjorde jag banankopp, eller banankuppen. I dessa avsnitt så ska jag Leaf Cup som Donkey Kong med Wario Bike. Så ja, nu kör vi då Leaf Cup. Jag gillar typ ingen av de här banorna, men det är chill. Liksom, måste jag ändå göra det. Men det här är Desert Hills från Nintendo DS. Jag kan inte säga att jag gillar den här. Jag brukar typ komma sist på den här. Så, ja. Det är en av de anledningarna till att jag inte gillar den här. Den är den här jobbigare banan typ. Men ja. En sist i alla fall. Snart är jag nog där, men inte än. Det är någonting. Om jag vinner den här, då blir jag helt bara typ, what? What's going on? Jag är faktiskt trea. Det är klart jag brukar köra som automatic på den här. Kan någonting med det göra? Hur kan han överleva där? Ska inte kunna det. Oh shit. Okej, jag vill bara ta någon nu typ. Använda den här och så ska jag bara, ho! Okej, aj. Det gick ju bra. Okej, bomb. Whoops. Ja, jag vill testa en grej någon gång. Och ha ett blått skal bakom mig. Se om det går ens. Jag har aldrig testat det. Det skulle vara så coolt. Och ha det bakom så här bara, yay. Var tvåa bara. Så började jag testa att ha kvar en bullet bill jättelänge. Så jag kan typ ja, vinna. Varför går det så bra nu? Fattar liksom inte vad som händer. Aj! Nu går det inte bra längre säkert. Nej, fortfarande bra. Okej. Okay. Bra räknas som att jag ligger etta liksom. Bara så nu fattar det. Jag har aldrig klart med mig där bakom. Alltså hur kan de inte ha kört förbi mig än? Oh shit, det är så långt avstånd mellan oss. Ja, inte längre. Fortfarande etta på något sätt. Nej, jag är fortfarande etta. Tre. Menar. Nej, målet är ju här. Okej, trea. Bättre än det brukar vara i alla fall. Så, I take it. 10 poäng, gött. Men nu ska vi fortsätta. Vilken är det nu? Kom inte ihåg. Just det. GBA Bowser Castle 3. Så på de gamla spelen, typ GBA och SNES och så, då hade de bara liksom en massa olika Bowser Castle. Jag tror det fanns 4 Bowser Castle, 4 Mario Circuit och så. Just det, jag tog reda på vad det hette till Game Boy Advance också. Det hette Super Circuit. Mario Kart Super Circuit, ja. Det visste jag typ inte. Jag har aldrig sett någon som spelat. Eller någonting sånt. Jag har aldrig sett spel typ. Bara framsidan på fodralet och så. På nätet och. Inte mer än det. Oh shit, vilken dodge. Dodgeade den där bruna grejen, jorden eller vad det är. Oha, jag fick han. Oh shit, vad nära det där var. Det går ju bra. How this work. Det brukar aldrig vara så här bra. Åh, så himla dåligt. Alla är här så det är chill, femma. Vill du ha någonting? Nej. Okej, Jag vill ha den här, tack. Okej. Hur länge kan den här hålla?
Oh shit. Det går ändå rätt så bra, jag är etta. Så har jag grönt skal också. En som jag stoppar med nu är att jag trillar ner. Eller ett blått skal typ. Eller om jag fastnar vid en vägg typ. Fast det händer nog inte så ofta. Hoppas inte. Jag tror inte man ska riktigt trycka där. För då blir det svårt att akta sig för väggen. Jag tror jag fick någon för han bara... Ja, Baby Luigi fick jag säkert. Shit, vad bra det går. Oh shit. Okej. Ja, jag försökte. Men det gick inte riktigt. Där är han ju. Baby Luigi. Han försökte kasta en banan på mig. Vilken loser. Oh, det var nära att jag rörde väggen där. Det hade inte varit kul. Oh, skills! Okej, grön skal där också, det är bra. Jag har två sådana. Om det kommer ett rött skal så är det chill. Okej. Nej. Det där är så himla irriterande. Att sånt kan hända. Nej. Nej. Snälla, kan jag komma äta? Åh, med. Himla Funky Kong. Min kusin eller något. Himla gangster. Ja, gick ändå rätt så bra. Trea igen. Vilken är nästa då? Oh, jag tror jag vet vilken är. Om inte jag fel. Jo, det är min bana. Det är Nintendo 64 DK Jungle Parkway. Så det är min bana liksom. Den här kommer jag ihåg rätt mycket och så. Från när jag var mindre. Det gör det säkert för jag är Donkey Kong. DK. Ja. Fyra direkt. Med Diddy Kong. En liten apa. Oh shit. Okej. Jag ska behålla dem här lite liksom. Får dem att bli lite rädda. Okej. Typ köra förbi några så. Och sen liksom använda dem. För that's how I do it. Jag måste ju vara trea innan jag kan använda dem för att komma etta. Men två till rätt skal. Jag kör. Faktiskt. Ska bara komma förbi den här killen. Eller så gör jag så. Yeah! Och jag är vanlig. Himla bra timing jag hade där. För nu är jag typ den enda som är vanlig. Eller ja, det är en till. Han som använder den. Åh, lilla Diddy Kong. Åh! Okej. Nej, fel håll. Okej. Åh, han räddade mig typ. Nej. Oj då. Jag sladdar igen. Och släppa lite tidigare än vanligt. Okej. Okej. Man måste börja sladda väldigt tidigt med det här. Jag vet inte om ni märker det, men nej. Okej. Det kanske inte var så bra. Han har också Wario bike, Wario. Nej. Okej. Hur kan han vara snabbare än mig, seriöst? Oh shit. Nej. Jag gillar inte sånt där. Okej. Jag blir större typ så här snabbare än dem. Jag vet inte hur det funkar egentligen. För ibland blir man liksom större väldigt sent. Ibland väldigt tidigt. Så jag vet inte riktigt hur det funkar. Skriv gärna i kommentaren om någon vet.
Men jag vet inte. Men kan du sluta eller? Så har du 3 bananer. Himla banansnubbe. Ska jag döda din familj? Åh, jag är Donkey Kong. Och jag har skills. Men det är chill, jag tror inte jag behöver det, för du lämnar mig fler nu, va? Ja, det är bra. Det var en svamp där. Hoppas att ingen tar den, för då kanske han kommer för mig. Oh shit, det är det sista nu. Om det kommer ett himla blått skal nu. Okej. Okej. Så jag är 3 nu, okej. Om jag kommer 1 nu så vinner jag hela skiten. Så är det bara. GTN Mario Circuit. Ja. Det är GameCube då. Åh, just den här. Den här är rolig faktiskt. Det är typ Piranha Plant och så. Hoppas att det går bra på den här. Jag är faktiskt Marios vän, Donkey Kong. Eller jag försöker ju döda den i ett spel. Det har vi glömt bort. Vi är goda vänner nu. Jag och Mario. Tror jag. Vi har ju lite party ibland. Mario party. Det var Donkey Kong party, men det går liksom inte. För ja, Mario är väldigt så här. Nej, ska vara Mario party. Mm. Så det går liksom inte ändra på. Men jag tror jag kan vinna den här faktiskt. Särskilt om jag har lite tur. Står jag typ alldeles så. Jag vet inte. Så tog jag 3 stycken. Vilken loser. Okej. Okay. Baby Luigi, du är ett litet barn. Jag är Donkey Kong. Oh, Chain Chomps är läskiga. Men jag bryr mig inte. Okej. Kan jag komma ifatt han i alla fall. Så ska vi göra lite wheelie. Oh, han blev biten. Nu är han en piranha plant. That's how logic work. Okej, är det lugnt? Nej, jag gjorde ju det. Snälla. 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 Kom inte förbi mig. För då blir jag ledsen. Då dör en apa. Nej, det är nog inte. Men oh shit, jag aktar mig för den här på något sätt. Så jag var långt bak här, så ja, bra. Sista varvet nu måste jag tänka på. Nej! Luigis pappa. Nej, det är egentligen bara Luigi i framtiden. Eller i nutiden. Åh, tänk om jag hade fått han där. Åh, han blev biten. Alltså, varför är alla så himla snabba? Förutom jag. Oh shit. Kom igen, snälla spel, snälla spel. Nej. Åh, okej, det är lugnt. Donkey Kong vann. Och han är cool. Ja, 50 poäng jag vann. Ja, det var rätt så bra faktiskt. Men nu ska vi se vad vi får för rank och så. Först ska ni bara åka in här på grejen. Nej, snart. Och kolla Donkey Kong bara. 2 apkusiner. Ja, guld med. Nej, vad säger jag? Guldpokal. Jag fick B, det står för bäst. Så liksom att jag är bäst. Congratulations, you have locked the 150cc Lightning Cup. Okej. Okay. Och congratulations, you have locked the meeting card, the Royal Racer. Okej. Okay. Gött. Något mer? Nej. Men ja, vi ses väl i nästa avsnitt. Och i nästa avsnitt så är det sista avsnittet.
Så glöm inte att skriva vilken jag ska vara då i det sista avsnittet. Så ja, vi ses i nästa avsnitt. Då jag gör, vad är det, Lightning Cup. Så ja, vi ses i nästa avsnitt. Och hej då.